Eluha! Nu är vi inne på golvläggning del 3. Bara för att ni skulle få hänga med och lära er hur man lägger ett golv. Och då behöver man lite grejer. Jag tänkte köra igenom vad vi behöver nu. Bara för att fixa resten. Så att vi ska kunna bli färdiga. Då behöver man. Ja, vad behöver man då? Jag tänkte ta en lite internationellt. Först behöver man ju ett golv. För exempel marmor som vi ska ha då. Och till det så behöver man ett lim. Det kan se ut så här. 2, 5, 3. Gold. Alla vet ju att jag gillar guld. Både masker och vasking och allt vad det är för någonting. Så det var naturligt att det blev ett guldlim. Det heter då kakerlim antar jag. Flislim på norska. Och flyslime på engelska. Den ska blandas ut med vatten. Det är för att det är ganska torrt annars. Och det kan bli lite dammigt på golvet på heta sommardagar. Snöre. Det var svenska. Snor. Norska. Snor på engelska. Och det behöver man ha för att hitta rätt avstånd liksom mellan skivorna och plattorna. Före man börjar lägga golvet så måste man även göra rent det. Nu är det här ganska nytt. Men man behöver ju dammsuga av det i alla fall. Så till det behöver man ha en dammsugare. För exempel en sån. Låt oss kalla det för dammsugare. Stövsugare på norsk. Dame sucker på engelska. Så behöver man ha någonting rakt och hårt. Det har även jag. Och där tänker jag mig någonting sånt här för exempel då. Behöver inte vara ett vattenpass men aluminium är bra, det är lätt och så kan man ha någonting att lägga emot. Man behöver också en vattensåg, en vannsag eller en watersag. Det är för att skära marmorskivorna. Och vad i helvete är det där? Jo, det är ju för att dra ut flyslimet, som ni förstår. Jag väljer den stora. Varför gör jag det? Jo, idag är det lördag och på lördagar känner man sig som regel ganska stor. Tycker man nu att det är lite mycket att skaffa alla de här grejerna så kan man ju säkert låna eller hyra det. Man kan hyra eller låna för exempel av Nisse Kackel i Skebo stad. Snorkärringens stekspade, det funkar fint, så en sån bör man också ha. Nu är vi klara och köra igång, så häng med! Alla märker till en sak med limmet. Obs, obs till er som har lite problem med vissa grejer. Limmet är alltså gjort på gris. Det är ett fläskigt lim, men alla kan ju inte använda det då. För exempel vegetarianer och annat. Jag glömde säga igår vad man också behöver mera av utrustning. Man behöver ett par byggtofflor, byggtöffler på norska, alltså construction waffles. Det gäller att ta vara på säkerheten. Idag ska vi foga, så får ni följa med på det. Fog på engelska. Då kan ni få lära er hur man gör det, om ni inte redan kan det. Man behöver, fan jag är så jävla förkyld också, på gränsen till döende faktiskt. Jag är ju trots allt man. En visp. Ta inte kärringens elvisp i köket, för då blir det bråk kan jag säga. I vart fall om man har en Magda. En svamp. Ingen champignon, en sån svamp, en tvättsvamp. Man behöver en typ bräda, fogbräda, gummiskrapa eller någonting liknande. Jag använder en sån. Trassel, också bra att ha, ifall man skulle trassla till det. Men jävlar vad vitsiga vi är. Fog behöver man ju. Man börjar med att rensa fogarna, så att säga. Man skrapar den krimskrams, grafs och annat skit som sitter i vägen. Gammalt flislim, som vi säger i Norge. Det har vi nästan gjort färdigt nu för att inte ni ska behöva titta när jag dammsuger. Det kan ju vara kul att se en man dammsuga kanske för några, men det gör vi inte idag. Thank you.